tiondel, det ser vi på graden. På läggården, vänsterspåret. Och sen gäller det att vara första målgivare såklart. Arve Nybostad har vi i högerspåret och unga Josefina Mattsson ute i vänsterspår. Josefina som alltså har kört junior dragbike, sen har gjort uppehåll i ungefär 1,5 år och nu avrostar hon sig lite grann på den där Suzuki Q6 1100 för att nästa år åka Super Compact.